ibland kan vi få listor där, som i det här exemplet, förnamn och efternamn är efter varandra. Ibland kan de vara i fel ordning och vi vill helt enkelt få dem i skilda kolumner för att kunna sortera och bearbeta detta bättre. En möjlighet är ju förstås att kopiera, klistra in och för hand ta bort. Men om vi har flera än vad vi hittar här, så blir det ganska arbetsdrygt. Så vi ska använda Excel till för att hjälpa oss här. Vi ska använda en funktion som först räknar ut hur många tecken finns det i det här namnet. Och då börjar vi med är lika med och använder funktionen längd. Och längden då på B3 avslutar med parentes. Det var 14 och jag fyller neråt. Följande så ska vi söka mellanslag, så att vi vet var går skillnaden mellan förnamn och efternamn. Och vi har sökfunktionen och vi ska söka efter ett mellanslag och vi lägger det inom citat och vi söker det inom det här B3-fältet och avslutar med parentes. Och vi har alltså mellanslag på plats 6. Och därefter ska vi plocka ut förnamnen. Och vi skriver är lika med och vi börjar söka från vänster. Och vi ska ha texten först och antal tecken. Och det blir semikolon och antal tecken, alltså fram till mellanslaget och parentes. Och vi får fylla neråt. Då ska vi söka efter efternamnet och vi ska börja med extrahera text eller ext-text. Och vi ska söka från B3. Startpositionen, alltså det skulle då vara mellanslaget som är på plats 6. Men egentligen så ska vi ha plats 7 för vi vill inte ta med mellanslaget. Så vi tar D3 men plus 1. Och antal tecknen. Vi har sammanlagt 14 och så tar vi bort 6 styckna plus mellanslaget. Så antal tecken blir då C3 minus förnamnet och så lägger vi till ännu mellanslag. Och så drar vi neråt.